What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det Captive Minecraft, återigen episod 4. Avsnitt 4 säger man på svenska kanske, plus att jag höll upp 3 från början. Idag behöver jag inte vara lika tyst heller, för att nu är ingen som sover och alla vaknar så att jag kan prata. Så vi ska försöka vara lite mer hypade, lite mer som vanligt så att ni hör vad jag säger. Jag tittar tillbaka på mina gamla och varit så här. Vad tyst jag. Jag har förberett lite. Jag blandade bone meal. Som jag har här borta. Nej. Jag blandade bone meal och jag blandade röd dye. Och fick ihop pink. För att jag kikade här nere och vi behöver pink. Sen behöver vi grön. Eller de vi kommer åt nu. Det är grön och någon mer. Grön. Och blå är detta konstigt nog. Enligt mig så är ju det här lila. Men den ska vara grön. Eller blå. Men i förra avsnittet hittade vi även det här konstiga rummet. Längst ner. Vi ska absolut gå ner och undersöka det också kan jag säga. Men först tänkte jag bara att vi skulle kolla in denna. Ooh, pigs. When pigs fly. Har vi fått tag i den achievementen? Där ja. Fly a pig off a cliff. Hur högt räknas en cliff som? Och har jag ens... Jag har nog ingen sadel, tusan. Ingen sadel där, ingen sadel... Där. Och inte där. Så att nej, vi har ingen sadel än. Så förhoppningsvis får vi tag i det ganska så snart. Så kan vi göra pigs in a pet, vad det nu heter. When pigs fly. Vi ska även ta och försöka stänga in de här jäkla grisarna. Det är ju alltid superkul att jobba med djur i detta spelet. Del såklart. Då gör vi så. Så kanske. Oj. Borde räcka. En till for good measure. Just nu så står ni väldigt bra här, pigs. Frågan är hur det blir om de kan gå ut där. Alltså de kommer inte ut än, men så fort världen expandar så blir det ju kanske inte så jäkla bra, tänker jag. Och jag har ingen wool. Jag kan ju faktiskt klippa den fåret för att få tag i matta, tänker jag, så vi kan göra det lite lättare. Vi gör så här. Hit. Pang. 3 sådana. Tackar för. Vi smäller in dig där igen. Ut med den. Lägger den där. Lägger in så att vi kommer upp här med. Om den hade velat fastna någonstans. De står i vägen. Den behöver ni... Oj. Jag ska bara ta sönder den. Förlåt, pigg. Vi behöver flytta på er här. Och du med. Så. Det får räcka så länge. Vad är det man matar gris med? Är det bara morötter? Nu blev jag jäkligt osäker, måste jag säga. Är det bara morötter som man matar grisar med? Eventuellt typ potatis kanske. Jag har ju inget av det i alla fall. Wheat lär det ju inte vara. Eller det är jag fasiken nästan säker på att det inte är. Nej. Därför kan jag inte göra pigs fly igen heller, kommer jag på. Har du en också för... Bara för att jag är snäll. Nu kör vi ner till rummet. Det hemliga rummet är längst ner. Och att det är en jäkla bit att springa bara. Plus att man ska hitta var sin gång är någonstans utan att dö av den här snubben. Han ledde mig dock rakt ner i hörlet.
Hör det. Zoom, zoom, zoom. Och så slår man i huvudet varje gång, men det är ju för långt för att ta väck varenda block. Det kommer ju ta 40 minuter att plocka bort allt det. Boing, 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 boing. Det här med Pink Dye, det är Jemjö som ska ha cred för det. Vi pratade om det på en stream nämligen nu bara idag. Så att cred till dig Jemjö. Tack för idén. Om vi fortsätter ner här så hamnar vi ju rätt ner i gropen. Och vi gör så här så att vi inte ramlar rätt ner i gropen också. Jag trodde jag ramlade. Okej. Det var inga mobs här i alla fall. Winter Vault. The Winter Vault is locked. Okej. Bedrock. Är det likadant? The Winter Vault is locked. Förmodligen är det ju någon kod, men hur... Jag hinner se den gröna där inne då. Okej. En trea, en nolla, en åtta. Hur ska jag kunna veta vad som är vad liksom? En boll. De ramlar ju ner i alla fall. Det är typ som att de dör liksom. Hur många ska jag träffa då? Och jag skulle haft med mer snöbollar. Fick jag med en spade fick jag inte med, nej. Och då kan jag inte gräva upp här heller. Shit. Frågan är om jag orkar springa hela vägen upp för att hämta snöbollar. Be right back, hörni. Som sagt, man ska hitta mig. Oh my lord, var kommer jag ifrån? Här borta. BRB.
Vi är tillbaka här nu. Kolla under marken. Vi har en riktig trappa här snart. Men hur? Du vet ju att jag träffar dem. Tror jag inte med mig en spade heller ifall jag bara whiffar allting. Det här var nog en bra träff, ja. Vänta, är det bara... Men nu är ju de färgerna borta ju. För nu är det ju en grön, en blå, en... En grön, en blå, en röd och en gul kvar. Men nu är det ju som att jag dödat dem där uppe med, typ. Hur ska jag kunna veta? Vi startar om. Se om det hjälper. Gäller att vara smart, mina vänner. Fyra på röd. Grön är en etta, kanske. Blå. Vad är blå? Tvåa. Det var den på. Och den är en etta. Code accepted! Oh my lord! Ej! Diamant, guld, emeralder! Ser ni vad det står? Nej, det var inte diamanter, det var prismarine. Men ändå, ser ni? Halleluja moment! Ej, vad nice alltså. Nu kan vi hoppa ner. Nu är det skitsak samma med trappen typ ju. Det är ju eventuellt min netherportal som jag tänker på. Men annars så är ju det guld att det är där alltså. Ja, vad bra. Då behöver jag moro. Alltså vi måste ju ner där igen och kika vidare. För pigs fly tänkte jag nu. Morot. Kolla vad underbart. Herregud. Oj. Kan inte hoppa på den. Vad är det här då? Quartz. Nice. Och nu om vi ska fortsätta neråt. Vad tror ni? Fett värt att leta sånt här i alla fall. Jag har liksom ingen iron kvar nu. Ja, nu börjar jag höra spindlar och vatten och... Let's go. Fan, det är spännande när man... Vad hände? Okej, okay, jag började åka ner. Jag fattar inte vad som hände. Inte... Åh, mitt i en spiderspår. Vi ska ta en kik på detta. Men jag tror vi tar oss hitåt. Okej, där var den. En av dem. Det var en till, tror jag. Vi ska bara käka upp.
ha ihjäl den där, tänker jag. Hade vi en kista med? Nice. Nice. Cookies. Paper. Vad behöver jag paper till? Och det är en sån flame bow, alltså. Nice. Det är en spindel till. Nice att vi fick en flame book. Dock. Åh, hallå, hallå. Så just de här med. De har sån jävla range, alltså. Hello. Nej! Hade du inget HP? Alltså, va? Jag kollade ju inte. Igen. Det var ett tips jag fick faktiskt. Kolla ditt HP. Ja, det är ett bra tips. Stanna där. Tack. Fan, jag har helt rätt. HP är rätt viktigt, har jag märkt. Så jävla dum. Åh. Ja, jag har en flamebow i alla fall. Fantastiskt nice. Men vad ska jag? Detta är ju hörnet. På den sidan. Fortsätta hitåt då. Var kommer vi någonstans? Vad ska jag? Vad är jag? Jag har ju lava med. Det här var hörnet igen. Vi tar oss neråt lite till då. Water, lava. Känner mig helt disorienterad här. Så jag vet inte vad hörnen är eller vad fyrkanten är, om man säger så. Inte superviktigt med kol just nu faktiskt. Min pick håller på att gå sönder med. Kan man kombina dem här i? Kan man göra? Tackar vi för. Footsteps hitåt? Nej, för jag tänkte det måste ju vara. Lava pops hitåt. Nope. Vi börjar nog närma oss någonting. Det där måste betyda något, eller? Jajamän. Lava. Mobs. En portalen! Ej, vad nice! Shit, vad nice, alltså. Fisk. Du. Och en jäkla massa sådana här. Kan man få in dem i lava? Ja, okej, de fixar det själv. Nötter. Endermites är det, va? Lade jag fel. Sönder den där spånen, alltså. Inte putta in mig i lavan. Nej tack. Inte nu, för jag är så mätt. Okej, här kommer kavalleriet. Akta mitt HP, snälla någon. Sätter vi för
Måste försöka göra det lite säkert här. Och en trapp. Jävla creeper igen alltså. Hej. Och där var ännu mer hörni. Iron bar. Den du där borta, det gör absolut ingenting. Hallå eller? Vad är det här då? Just a room with a hole. Och förmodligen något läskigt under. Jag vill ju ha den kistan. Smäll inte, tack. Protection 2. Inte dumt alls. Cheating. Den känns inte som att vi behöver någon. Men jag tycker ändå att vi sätter en sån där så att det inte spånar in på mappen. Än om vi kollar. Det var här under, det var massa med. Så lätt att glömma bort att göra sånt alltså. Ah! Du är så jävla svår att träffa. Plenty av svärd till er allihopa. Lugna och fina. Lugna och fina. Är den spånen här under eller? Känns det som att det kan vara något sånt med tanke på hur mycket skit som spånar här. Åh, jäklar! Diamanter! Kistor! Mina vänner! Tack så jättemycket för att ni har kollat på detta avsnittet. Glöm inte att tumma upp och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Lämna jättegärna tips, idéer, tricks och så vidare. Så har vi lite att undersöka till nästa avsnitt måste jag säga. Det ska bli sjukt spännande. Och med en Enderman som är arg på mig så säger jag tack så mycket. Ha det gott, hej!